extra många till antalet. Och det gav oss givetvis bra förutsättningar att nå ett bra valresultat, eftersom vi av erfarenhet vet att vi är starka bland just ungdomar. Ni ungdomar, genom bland annat er skolgång, är tvingade att leva i bland verklighetens problem. Ni svenska ungdomar vet hur det är att leva i det mångkulturella paradiset som sjuklövern i riksdagen så predikar för. Ni vet hur det går till skolan och blir kallade svennebögar och svennehova. Ni vet hur det är att gå till skolan och bli förnedrade bara för att ni är svenskar. Och ni vet också framförallt hur skolan ofta bemöter detta, dessa påhopp, genom tysthet och passivitet. I de fall det är omvända förhållanden så vet vi också alla hur skolan kraftfullt agerar. Det är uppenbart att vi svenskar inte längre åtnjuter samma skydd mot kränkningar som invandrare i Sverige gör. Ni i ungdomsförbundet har spelat en särskilt viktig roll i årets valrörelse. Ni har varit otroligt aktiva ute på Sveriges skolor och ni har alla gjort ett fantastiskt arbete att förmedla den sanna bilden av Sverigedemokraterna och om vad partiet verkligen står för. Ni har fångat upp många förstagångsväljare som förhoppningsvis nu kommer att vara partiet trogna i många val framöver. Trots den ofta förekommande propagandan från lärarkåren om mångkulturens förträfflighet och hur hemska vi Sverigedemokrater är, så tycks ungdomar vara kloka nog att genomskåda dessa lögner. Kanske är det för att ni just lever i verkligheten och upplever verkligheten. En verklighet som många av vi vuxna oftast blundar för. Säger man inga problem så finns inga problem. På med skygglapparna och lev inrutade mönstret med att gå till och från jobbet i den mån man har ett jobb att gå till. Och sen bli sedan hemma och titta på dumburken och insup vad dumburken förmedlar för budskap. Och hur den så förmedlas ju som bekant en helt annan bild än just verkligheten. Verkligheten är Sverigedemokraternas bästa vän. Det är vår bästa vän. Vi behöver inte ljuga och bedra som de övriga partierna. Vi behöver inte uppfinna problem att peka på för att sen komma med lösningar. Vi behöver bara öppna svenska folkets ögon och låta dem se hur verkligheten är. Vi behöver bara ta bort svenska folkets skygglappar så kommer de se hur verkligheten förhåller sig. Långt ifrån det budskapet som dumburken basunerar ut. Och vi lyckas, mina vänner, i allt högre utsträckning. Det visar inte minst valresultatet. Okej, vi nådde inte riktigt ända fram till den målsättning som vi satt upp innan valet. Vi ville ju bli landets tredje största parti. Det blev det inte riktigt så. Men vi klarade riksdagen med god marginal. Och jag är övertygad om att mycket av den här förtjänsten har vi er i ungdomsförbundet att tacka för. Men vi kan inte bara vara nöjda och sätta oss tillbaka och luta oss tillbaka och slå oss på bröstet. För det är nu som det stora och hårda arbetet börjar. För att försäkra oss om att Sverigedemokraterna har kommit i rikspolitiken för att stanna. Det här är den stora utmaningen för oss som organisationen ligger, både på partiets och ungdomsförbundets sida. Vi måste nu bevisa att vi är hemma i maktens högborg genom att ha en genomtänkt politik och företrädare som på bästa sätt förmedlar den och genomför våra politiska ambitioner. Till detta så kommer också att vi säkrar tillväxten i vårt parti genom att ha en välfungerande och utvecklat ungdomsförbund. Vi har nu tre valfria år framför oss och ni som var med efter valet 2006 kommer ihåg att jag stod då och pratade om att nu har vi två valfria år framför oss och att vi skulle bygga organisationen och bredda vår politik. De två åren efter valet 2006, de försvann när man knappt kan blinka. Och jag kan konstatera, om man ska vara ärlig, att vi nådde inte på långa vägar upp till de målen som jag själv hade satt upp på hur vi skulle bygga upp organisation när det gäller moderpartiet. Nu har vi tre år på oss innan valrörelsen har sätter igång igen. 2014 så är det som bekant både EU-val i juni och det är de allmänna valen i september. Vi måste nu koncentrera oss på framförallt två saker. Bredda organisationen och bredda politiken. Det är våra två stora utmaningar. Vad gäller breddan av politiken kan jag konstatera att moderpartiet är på god väg. Vi har arbetat fram kommun- och landstingspolitiska program och vi har tagit fram skuggbudgetar och välgenomtänkta valmanifest för rikspolitiken. Om två veckor så träffas våra kommunpolitiker för första gången sedan valet här i Stockholm på en kommunkonferens.
Och min ambition är att till våren kalla alla våra landstingspolitiker till en gemensam träff för att diskutera upplägg för ett forum eller en konferens i framtiden för att kunna diskutera landstingspolitiska frågor. I riksdagen så har vi en välfungerande riksdagsgrupp som nu driver frågor på ett seriöst ansvarsfullt sätt i kammaren. Och jag hoppas att SDU nu kan följa dessa spår och utarbeta politiska program som kan attrahera ännu fler ungdomar att ansluta sig till det enda Sverigevänliga alternativet. För att kunna fånga upp alla intresserade så krävs nu också att vi breddar vår organisation och bygger ut densamma. Inom SD så kommer vi fortsätta satsa på att stärka våra distrikt- och kommunföreningar. Vi måste ha ytor att fånga upp de som är intresserade att engagera sig i partiet. Ju större ytorna är, ju lättare är det att fånga upp dem. Vi måste redan nu påbörja rekryteringen av kandidater inför valet 2014, så att vi står ännu bättre rustade då. Det gäller givetvis även er i ungdomsförbundet. Jag skulle vilja skicka med en önskan om att ni nu parallellt med att ni breddar politiken satsar stort på att rekrytera fler ungdomar till förbundet och bygger ut organisationer med avdelningar och föreningar. Det är 4 år till nästa val. Och de ungdomar som idag ansluter sig har 4 år på sig att bli politiskt skolade och mogna för att kandidera för partiet. Det krävs för att vi ska kunna ta nästa steg. Jag ser hoppfullt på Sverigedemokratisk ungdom. Jag tycker att ni har lyckats väldigt, väldigt bra de senaste åren med att bygga upp er organisation och det är riktigt glädjande. Ni har utvecklats väl under de senaste åren och jag hoppas att ni följer den inslagna vägen och kämpar på. Och ni behövs verkligen för partiets framtid. Jag vill önska er all lycka till här på kongressen idag och att ni fattar kloka och välgenomtänkta beslut. Tack så mycket för att du kom hit.